Johan Gustafsson. Johan Gustafsson. Ja. Du jobbar för Annebergs maskinstation. Ja, driver Annebergs maskinstation. Ja. Vad är du ute och pysslar med idag? Idag är vi ute och sår på hemmaplan. Bönor. Ja, för hemmaplan. Ni har en maskinstation, men kan du berätta att ni har lite egen verksamhet också? Ja, och sen har vi 300 hektar som vi driver själva. Då. Ja. Ja. Lite hobbybusiness. Ja. Vad är det för grejer du sår med? Det är en väderstad 6 meters trapid som man är. Jaha, och vad är det som du drar den här då? En John Deere 410, ja. Och där 410 och 400 hästar. Ja. 400 hästar? Jajamän. Och den är inte gammal? Nej, den är några månader. Den har gått 30 timmar. Ja. Och hur är det att köra den då? Nej, den är bra. Ja. Jajamän. Du kör dubbelmontage, säger jag. Jajamän, fan. Ja. Fantom, ja. Det är det alltid. De som går till jordbearbetning och sånt, ja. Hur har det varit den här våren med hårdur? En kall, seg vår. Ja. Inte mycket nederbörd om man har regnat några gånger, så jag tycker det har torkat upp dåligt. Ja.